Alltså när jag åker hem till Polen, då är det så här: titta, här är mitt barnbarn, det svenska barnbarnet jag har. Hon är från Sverige. Det är alltid så här: titta, så min mormor då. Det här är mitt svenska barnbarn, titta på henne, hon är från Sverige. Nej, vad cool! Oh my God, kan du säga något på svenska? Kan du säga något på svenska? Men vad fan ska jag säga? Vilka är era allra första minnen från när ni kom till Sverige? Det var när jag träffade min pappa på Arlanda då. Alltså det var så här, wow. Pappa bodde här innan och vi kom efter ju. Så jag tittade runt omkring, alltså allt var typ wow. Det kändes som jag var i himlen, så att det var så här, allting var perfekt typ. Vad var det som kändes perfekt? Eller varför kändes alltså, det var så här, ny doft. Allting var nytt, alltså. Det var så här, titta runt omkring, människorna var, alltså, såg annorlunda ut. Det var så här, jag är inte van med så här, se människor se ut så här i Afrika. Så blev det så här, wow. Wow. Så här det är. Ni andra då, vilka är era första minnen från när ni kom till Sverige? Första gången jag kom hit så bodde inte jag här alltså, permanent, utan jag kom hit för att hälsa på min farsa som redan bodde här och jobbade. Jag kunde komma hit på typ ett jullov, vad jag minns. Men jag flyttade hit 2009 ungefär, så det är snart 10 år sedan. Snart 10 år sedan? Och jag har bott på samma ställe sedan dess. Okej. Och vad tänkte du på när du flyttade hit? Alltså, det kändes ju jättebra för att jag skulle få vård här för min sjukdom jag har. Så det var liksom ett typ av hopp. Men det var även kul att liksom, alltså, bara lära känna nya folk, tänkte jag. Att jag skulle få nya möjligheter här i Sverige. Allting var gratis här jämfört med i Polen. Liksom, allting kostade, skolgång kostade, alla böcker kostade. Alltså, allting var liksom en börda. Så att här i Sverige det verkade bara mer fritt. Liksom. Men minns du det första minnet från när du kom till Sverige första gången? Vad tänkte du på då? Lösgodis. Det var så jävla konstigt. Det är sjukt att inga andra... Alltså, det fanns lösgodis. Jag smakade lakrits och jag bara, hur kan folk äta det här? Alltså, jag bara, vad är det här för godis? Äter du det nu? Nej. Lakrits är inte gott alltså. Det är skitäckligt. Är inte nice. Usch. Men det är ändå sjukt att lösgodis, att det känns som att det är bara alltså, Sverige. Det är typ svenskt. Bara här. Ni andra, Jackton, vad kände du när du kom till Sverige? Alltså till mig jag kände när jag kom till Sverige alltså jag kommer, mina drömmar de kommer bli, jag kommer fixa mina drömmar, de ska bli alltså 100%. Jag kommer fixa dem. Att du skulle uppfylla det du vill göra? Ja. Men vad tänkte du på? Vad ville du göra? Alltså jag vill bli pilot. Ja. Så den här jag har en fallskärm. En fallskärm? Ja, en fallskärm. Så jag kan berätta lite om den här. Okej. Vänta, hoppar du? Är du så här, eller jobbar du med det här eller hoppar du? Nej, jag hoppar från den här. Och du är skydiver? Ja, jag är skydiver. Shit. Jag hoppade från 4000 meter. Shit. 4000 meter. Hoppar du ensam då? Ja, nu hoppar ensam. Okay. Men min första gång alltså, jag var jätterädd. Därför att jag var på 4000 meter. Flygplandörrar öppnar. Och sen jag ser ner så här. Och sen jag vet typ på min hjärna alltså. Här jag kommer gå ungefär 4 timmar per sekund. Shit. Och sen jag var, oh shit, jag vill inte. Och sen vet min instruktör, de säger hoppa. Och sen jag var, okej. Knuffar de ut? De knuffade inte men jag vet alltså. Jag tror, min första ord jag såg, alltså min sista ord jag såg när jag var på flygplanet, jag kommer då. Jag hoppade direkt. Men just det här med fallskärmshoppning, är det kopplat till dina drömmar att bli pilot? Ja, det är kopplat. Därför att när jag flyger flygplan och kanske det händer något på flygplan, det är bra att ha en fallskärm. En annan fråga, vilket var det första ordet eller meningen du lärde dig på svenska? Ketchup. Ketchup. Det var mitt första ordet. Varför då? Eller varför just ketchup? Ja, därför att alltså, min pappa rökte pommes och sen jag såg tomatsås på engelska. Men min pappa sa till mig, du får inte säga tomatsås. Okay. Därför det kommer bli en annan det är något helt annat. Tomatsås, det är samma sak. Så min pappa sa till mig, du måste säga ketchup. Och sen jag sa ketchup. Så fick du ketchup? Ja, så jag fick ketchup. Nice. Men vilket land kom du ifrån? Jag kom från Kenya. Från Kenya? Ja. När kom du hit? Jag kom hit 2013. Jag var 13 år. Okay. Ja. Men ni andra, minns ni första ordet eller meningen ni lärde er? Alltså jag minns att första dagen, alltså när jag skulle börja skolan, alltså för att jag var i Sverige ungefär typ 2 veckor innan jag skulle börja skolan.
Och då minns jag att jag satt dagen innan liksom, på kvällen och läste liksom, alltså, så här, alla räkneord från 1 till 10. Så det var det första jag lärde mig, liksom, att räkna från 1 till 10. Har du någon gång gjort så här bort dig på svenska, sagt någonting? Eller ni andra, alltså jag gör det någonting? även idag och då kallar mig folk för forex. Alltså, för det är, alltså forex, du vet den här Forrest. när man ska byta ut liksom, alltså, money pengar. transfer. Exakt. Alltså det är så slang för import. Det finns andra ställen ni kan använda. Det är slang för import liksom. Varje gång man säger någonting fel, även fast jag pratar ren svenska nu, så blir det så jävla forex. För det är så här, Jag förstår. ja, men alltså, det är klart man gör bort sig även idag. Liksom. Jag skulle inte säga att jag har gjort bort mig. Jag har säkert sagt något fel. Men det är inte att göra bort sig. Jag tänkte att det handlar om att testa sig fram. Och lära sig oss. Det är inget fel liksom, att vara nyanländ och lära sig ett nytt språk. Det är en process som alla nyanlända ska gå igenom. Liksom. Det är inget att skämmas över. Men har ni några tips på hur man kan lära sig svenska? Och hur man kan bli bra på det? Alltså jag började med att så här, kolla på tv-serier eller så här, på barnprogram på svenska. Och det är oftast också, alltså de brukar ju vara på engelska, men så finns det text. Det finns också text, och det är det som är skitbra, att ifall man liksom läser så lär man sig mycket enklare. Alltså bara läsa så här, lättlästa böcker och sånt där. Det är en jättebra hjälp. Vad säger du? Alltså jag är lite mer så här bolibompa. Alltså, det var alltså, min bästa vän. Så här. Så lite mer så här, sitta framför tv hela tiden och titta. Jag också lite mer umgås med vänner. För det var lite mer så här, eller min lärare då, när jag gick i förberedelseklass, sa till mig att alltså, lättaste sättet att lära sig svenska språket, det är ju att umgås med många vänner. Precis. Ju mer pratar du, ju mer blir du bättre på språket. Alltså liksom integrera liksom mer. Alltså. Också om du pratar inte så bra svenska, bara kämpa på. Och prata ändå. Alltså liksom, så man ska liksom försöka och, alltså, bjuda in sina kompisar till exempel som inte pratar så bra svenska. Ändå bjuda in dem i lekar eller spela fotboll, för att det är så liksom man kan få ihop folk så att man lär sig alltså, mer svenska och så vidare. Alltså, en sak jag har på mitt jobb, så har jag massa nyanlända. Och alltså från dag 1 vet de till exempel inte vad gurka heter, men just nu 6 månader senare pratar de alltså skitbra svenska. Och det är som så jävla viktigt också att man ska få in dem på arbetsmarknaden så fort som det går. För det är ju så där som svenskan utvecklas så här fort. Att man får interagera med andra Precis, människor. alltså, så fort du liksom får kontakt med en annan person som talar det språket, så kommer du alltså, direkt haka på. Liksom. Jag förstår. Vad tyckte ni var så här konstigast med Sverige när ni kom hit? Var det någonting ni tänkte på som var så här, det här är skumt, eller det här fattar jag inte? Mycket stressiga människor. Stressiga människor? Alltså det var, jag kommer ihåg när min pappa tog ut mig, så vi gick på någon, inte vandring men någon promenad. Och du bor ju i Stockholm också. Exakt, jag bor i Stockholm också. Jag bara, pappa, men vad finns det? Finns inga ungar här? Det finns inga barn här. Han sa till mig, jo det finns, men nu de är i skolan, alltid sånt där. Så efter när vi såg några barn så här, alltså, det var så alla visste var de skulle gå. Ingen hade tid att stanna, kanske leka i en park. Alla var så här, okej, jag måste gå dit och dit. Utanför huset till och med, alltså busshållplatser. Försöker prata med någon, den pratar lite, kanske 1 minut. Direkt tar upp mobilen, ringer, vi kan träffas, den går direkt. Så man hade inte så mycket tid. Jag tyckte det där var ganska wow. Så stressad. Men hur är det där du kommer ifrån? Då jag kommer, alltså, det där är familjekänsla. Så om du bor där, alla runt omkring dig känner dig. De vet att det här killen tillhör den här familjen, pappa vi känner honom, så det var lite mer så här family. Att man är connected. Exakt, connected. Men fast det där är inte alltid bra, tycker inte jag. Varför inte? Jag tänker på att jag bor i en liten stad. Alla visste vem jag var innan jag ens kom dit. De bara, det där, hon vet. De bara, det där, hon vet ju vem det är. Jag bara, varför då? Varför var det så? för min pappa är uppväxt där. Han är ju svensk, så verkligen alla bara hälsar. Jag bara, fast jag vet inte vem du är, men hej. Så lite så var det. Jättekonstigt. Men Vad är det för fan skumt? jag vet. Jag tyckte att det var skitskumt att man inte hälsade på alltså, random personer om man gick förbi. Alltså, typ sådär. För att, alltså, i Polen, alltså, på gatan, alltså, du ser ju god dag till nästan varenda person går förbi. Liksom, för din respektgrej. Att, så här, god dag, så går man förbi, alltså ler man liksom. Men i Sverige så alltså, det är verkligen, man gör det är ju som att så. man gör något fel liksom. Man bara, oj, förlåt. Alltså, det är så här, men det var det jag tyckte det var skumt att liksom, man inte sa god dag, eller så här, att man inte hälsade på personer på samma sätt som man gjorde i Polen. Liksom. Hur är det då när man ska få kompisar?
Blir inte att det blir svårare? Alltså, jag tänker det är en annan sak när man är liten också. För att, alltså, så fort man kommer till Sverige när man är ett barn så är det mycket, alltså, man utvecklas mycket snabbare. Man kan få kontakt med fler barn för att man går i skolan, man går på fritids och så vidare. Men sen som vuxen så kan det självklart vara mycket svårare. Alltså, om man är liksom 20 plus och så vidare. Alltså, det kan jag tänka mig. Hur fick du din första kompis? Minns du? Alltså, det var genom... Ja, faktiskt, det är en bra fråga. Jag tror att jag gick ut på jag såg några barn spela fotboll alltså på gården. Jag bodde längst upp så här, i höghus. Så kollade jag ner liksom, för först var det så unga som spelar fotboll. Du bara valde. Jag bara, de där 2 tvillingarna ska jag ha nu. Alltså. Så jag gick ner liksom och bara, hej, får jag spela fotboll? Så försökte jag liksom justera dem bakom mig. Liksom. Diana, var det samma för dig? Ja, nej. Det var det inte. Ulricehamn. Ja, du. Ja, du. Ulricehamn. Jag var den enda svart tjej i Ulricehamn. Så det är inte så att jag kunde bara gå till någon och bara hej du. Det var jättekonstigt. Jag fick ju mina vänner genom att vi lärare bokstavligen tvinga dem att vara med mig. Läraren? Vad sa läraren då? Bara hej, det här är ju Diana, hon är ny. Nu, ni ska vara med henne för typ 2 veckor framåt. Bara, ja, det där minns jag också. Det var första skoldagen så, var det så, här. Så gick jag fram med min lärare till 2 andra polacker i min klass. Och bara det här är er nya kompis. Och det är verkligen så. Ni ska vara med henne och visa allting. Och visa henne allting, hur det går till här. Och så får ni inte lämna henne. Hur känns det? Det är lite pinsamt. Alltså. Det är så här, alltså, till exempel så här, jag vet att ni inte vill vara med mig, men ni måste vara med mig. Det är så här, man känner sig lite dum i huvudet. Ja, man bara, så här, jag vet att ni inte tycker om mig egentligen, men ni måste göra det. Så att... Men funkar det för dig? Fick du kompisar? Vi är inte vänner nu kan jag säga. Vi är inte vänner nu. Vet vi det. Och ni andra då? Jackton, hur fick du kompisar? Eller, alltså, vem var din första kompis? Ja, min första kompis jag fick honom från min hemma. Jag var på balkon. Och sen jag såg den där... Också som henne? Ja, det är samma. samma. Båda balkonger? Ja, det är samma. Men min den där kompisen, hon cyklade. Och sen hon var där nere. Och sen när hon cyklade... Det är precis samma story. Ja. Så jag vill cykla. Jag vet att min pappa hade en cykel på Kjellale. Så jag sa till min mamma, hej pappa, kan du snälla öppna till mig Kjellale? Jag ska ta min cykel. Jag ska gå och cykla med den där killen där nere. Jag vill cykla med den där killen där nere. Man verkligen väljer en target. Och han visste ingenting? Och han visste ingenting. Han bara cyklade där. Och sen jag gick på Kjellale, jag tog min cykel, jag gick direkt ner. Och sen jag var, hej, hur mår du? Men jag testade bara att prata svenska, men jag pratade inte så mycket bättre svenska. Jag pratade som hej, jag kunde säga hej, men hon kunde prata engelska, så vi pratade engelska. Och vi kände varandra så. Så vi började cykla och sen vi gick till... det finns en stor berg, den heter Fotsbro. Så vi gick där, vi cyklade och sen så Ni blev vänner? Ja, vi blev vänner. Nice. Nu jag känner hennes mamma, hans pappa. Ni är fortfarande kompisar? Ja, vi är fortfarande kompisar. Alltså, det där är bra alltså. Jag hade tänkt att det var lite skumt att någon bara kom och bara hej, fast så är det inte liksom. Men är det lätt eller svårt att få kompisar i Sverige? Vad skulle ni säga? Alltså det är inte så svårt. Om du kan inte prata till exempel svenska eller engelska, det kommer bli svårt. Men till mig det var inte så svårt, därför att jag kunde prata engelska. Så det var rätt. Du kunde använda precis så du hade språket? Ja, så jag kunde använda engelska. Ni har kommit in i det lite grann redan. Men hur var det att komma in i skolan och börja skola i Sverige? Alltså, jag kan säga så här, från mitt håll, alltså jag kunde inte ens engelska när jag kom till Sverige. För att i Polen har vi inget krav på att kunna engelska. Alltså från liksom den åldern. Så att när jag kom hit så kunde jag verkligen bara polska. Så att jag blev indelad i en sorts klass. Alltså, jag började här i 3:an. Sen så när jag hade min första skoldag så fick jag bli tilldelad i en klass med alla andra nyanlända barn som inte heller kunde svenska. Så hade vi liksom vissa lektioner enskilt bara just med dessa barn som inte kunde svenska. Och jag hatade det systemet. Det var ju också så med mig att man delar upp det. Att jag fick gå med nybörjare svenska, sen hela min klass gick där. Den enda lektionen jag gick med dem var ju svenska. Men när man kom till lektionen man kände sig så utanför. Jag bara... Det var bara en klass du gick, alltså du hade en lektion med vanliga klass. Jag hade bara en lektion och sen resten av lektionen var ju med nybörjare och sånt. Samma. Det är ju det. Svenska för andra språk. Och det är ju det som gör att det blir lite svårt att man ska lära sig svenska. För man kommunicerar inte med de andra. Om ni fick önska er typ ett sätt ni fick komma in i skolan i Sverige och lära sig språket och så här, få kompisar och det. Hur tycker ni det borde vara? Genom sportet. Alltså sport.
Genom sport. Då är det förutsatt att man gillar sport. Ja, precis. Vad händer om man inte gillar? Nej, men jag skulle inte säga att det är sport. För man ska ju liksom ha språket i första hand. För alltså, när jag spelade fotboll, som sagt, jag kunde inte svenska. Och det var lite jobbigt för mig. Jag umgicks inte med några killar i laget. Men jag tror det liksom satsa på språket. Det är det viktigaste, skulle jag säga. Men om vi går vidare så här, om vi snackar om osynliga regler. Är det någon osynlig regel ni märkt av i Sverige som inte var så jättetydlig? Till mig jag kommer ihåg, du vet, när på Kenya så, det finns buss. Alltså personer de står utanför. Och sen Ja, det är samma i Somalia. Men här, alltså det är tunnelbana. Du har bara det som en balla-ticket. Och sen du bara går där, trycker och sen går och väntar på tunnelbana, går, är det bussen, du trycker och sen du sitter. Och det är så här Men också Afrika, med det är bussen, så. att man inte får sitta bredvid någon annan. Verkligen att man sitter själv på bussen. Jag tycker det är jättekonstigt. Det är så svenskaste memen. Alltså, du typ står på en busshållplats. Jag står där, du står där. Du ska Det ska inte vara stå så mycket bredvid space mig. som möjligt. Det är jättekonstigt verkligen. Maximalt space. Men något annat då? Har du märkt av något, Melvin? När man vill gå på toa, då ser man det öppet inför alla. Jag vill gå och bajsa. Jag vill gå och kissa. Det gjorde man inte innan. Och det var lite konstigt. När jag vill säga det ska jag verkligen göra det. När jag sitter med mina blattar kompisar. Ska jag säga att jag vill kissa? Eller vill jag? Nej, det blir så här lite tillbakadragen. Man är mer öppen. Ja, exakt. Ja, det är ju så. Men hur är det i Syrien? Går man bara iväg då? Man behöver inte säga någonting, man bara försvinner. Nej, men om man vill säga något så säger man så här: jag vill göra mitt behov. Så enkelt, smooth. Det är lite mer så här, privat, det är min grej. Men jag tycker det är jätteskönt att säga så här: men jag är bajsnödig. Jag måste gå på toa. En annan grej som jag vill prata om. Det snackas ju mycket om invandring som ett problem i media och debatter. Vad tycker ni om den debatten? Det finns invandrare som är problematiska och det finns också svenskar som är det. Det finns människor som är problematiska. Det är inte svenskar, eller det är människor som är det. Exakt. Man ska liksom inte specificera folk i gruppen. Det är ju diskriminering. Nej, med tanke om fördomar eller rasism, alltså de flesta av oss kanske har påträffat det när vi var unga. Sen man märker det till slut nu, när man blir lite äldre. Man märker det idag, alltså man märker att man har blivit utsatt för alltså, så här kränkningar idag, inte då. För då trodde man att det var fel på en. Att det var ju mitt fel. Man tänkte inte ens på det då. Alltså, ja, exakt. Vad har du märkt av? Ja, till exempel mig, det var lite mer så här, när jag började då, riktig skola. Jag lämnade där förberedelseklassen. Då började jag så här, i 3:an först började jag. Så gick jag med några andra kompisar så här. Och de flesta av dem var så här ljushyade svenskar. Och många av dem var så här, på rasterna brukade alltid reta mig. Kolla hur du ser ut. Babian, dina näsborrar. Alltså allt sådär. För mig det var jättesvårt. Jag kunde inte ta det. Då jag var känslig. Så det blev så här, det blev tuffare och tuffare. Sen när vi gick i 4:an, till slut jag gav upp. Jag kunde inte klara av det för att de var på mig. Plus jag skulle försöka klara skolan, komma upp till gymnasium och det. Så till slut jag gav upp. Jag kan inte klara av det. Jag sa det framför min mentor och mina föräldrar. Så jag sa jag vill ta en klipp bak, alltså jag vill ta en step back. Och min mamma visste inte varför jag skulle ta det. Pappa visste inte heller. Jag ville hålla det för mig själv. Jag vill inte berätta någonting. Nej, för att jag ville inte det skulle bli stort grej av det. Sen när jag backade av, då därifrån fick jag känna, alltså jag platsade in i den klassen och jag fick vänner därifrån. Men det var i den tiden tänkte jag inte så här. Exakt, jag började om en klass. Så för mig i den tiden tänkte jag inte om att det här var rasistiskt. Det här var taskigt mot mig. Det var lite mer så här, när jag växte upp, när jag blev lite mer mognare, jag bara tänkte så här att det där var fel. Precis. Så, det var lite mer så där. Ni andra då, Melvin och Jackton, har ni stött på alltså fördomar eller rasism? Ja, alltså jag tror det är något som jättemånga kan relatera till. Att man förutser att man inte kan svenska. Bara för att man inte ser svensk ut i normen. Jag var på Åhléns en gång och jag stod vid kassan. Så kassören tog för sig och snackade engelska med mig. Alltså det var så jävla sjukt. När var det här? Var det länge sedan? Det var typ för 1 år sedan. Alltså han tog initiativ och började snacka engelska. Vad gör du liksom? Varför fortsatte du prata engelska? Nej. Jag blev väldigt irriterad alltså. Jag bröt ihop. Varför ska du förutse att jag inte kan svenska?
Det är helt sjukt. Jag störde mig jättemycket på det. Det är ju rasistiskt, tycker jag. Ja. Har ni andra upplevt att så här, folk pratar engelska med er fast ni kan svenska? Inte engelska utan franska för någon konstig anledning. Franska? Jag vet inte. Ja, det är ju jättekonstigt. Jag var ju med en kompis. En man bara alltså vi går på gatan, han bara väntar och pratar franska bara. Vi förstår inte vad du menar. Han bara, aha! Så det kan ju språket. Jag bara, vad fuck tror du, människa? När räknas man som svensk? Alltså, När man upplever det. Medborgare kanske? Alltså jag tänker så här, alltså jag är inte medborgare i Sverige. Jag är polsk medborgare fortfarande. Men alltså jag känner ju mig mer svensk än vad jag känner mig polsk. För att jag känner att det här är mitt hem. Alltså när jag åker hem till Polen då är det så här: titta, här är mitt barnbarn, det svenska barnbarnet jag har. Hon är från Sverige. Det är alltid så här: titta, alltså min mormor då. Det här är mitt svenska barnbarn, titta på henne, hon är från Sverige. Nej, vad cool! Oh my God, kan du säga något på svenska? Kan du säga något på svenska? Men vad fan ska jag säga? Alltså, jag vet inte. Alltså, man står och sitter så här bara, alltså, så här, snälla kan vi bara gå? Och då, alltså, fattar du, då har jag egentligen inget land, för att här är jag ju polack. Och alltså, förstår du? Och sen i Polen är jag svensk. Alltså, vad är jag egentligen? Alltså, jag fattar inte vad jag är själv, för att här är inte jag svensk enligt att vissa. Och så är inte jag polsk i Polen, så vad fan är jag? Alltså, det... Håller ni med? Ja. Men jag tycker så här, alltså man är ju svensk när man själv känner att man är det. Även om lagperspektivet kan liksom ha annat syn på det. Men du upplever det själv. Är du svensk eller inte? Exakt. Men känner ni alla er så här, svenska? Ja, samma med mig. Jag känner mig jag är svenska därför att jag kan prata svenska. Ja. Och jag har alltså, svenska kompisar. Ja, så jag känner mig som svensk. Och ni andra då? Diana, vad känner du? Jag tror det är lite olika. När jag är väl i Sverige känner jag mig svensk. Men när jag väl ska till Afrika, jag är inte svensk. Snälla, ställ inga frågor om Sverige. Så är det. Det är 2 helt olika grejer. Det är också typ 2 grejer som kan krocka ibland. Det är så här, när svenskar förnekar att man är svensk, då är det så här, de kallar det för invandrare. Och det folk inte vill förstå är att invandrare är inget tillstånd eller egenskap som man själv äger, utan det är en händelse som man själv har varit med om. Så jag kan identifiera mig på vilket sätt jag vill. Och det kan också hända när mina invandrarkompisar vill också säga så här: nej, men du är inte svensk. Men är det många som har sagt sådana saker? Att du inte är svensk eller försökt sätta dig i fack? Ja. Hur, också svenskar? Ja, men jag sätter gränsen direkt. Man bara, ni är inte mina vänner liksom. Jag tillåter inte någon identifiera mig hur de vill. Jag förstår. Men till exempel om man säger jag är inte svensk, jag säger tillbaka. Alltså, du är inte svensk. Vad säger du? Ja, om jag är inte svensk, du är inte svensk. Vem är det som har rätten att alltså, ge dig titeln svensk? Alltså, är det kungen? Vem förstår du? bestämmer? Vem är det som bestämmer det? Alltså, det är det som är grejen. Ja. Vad tycker du vi så här, som ordinary people, vanliga människor, vad kan vi göra för att folk som är nya här kan känna sig välkomna? Alltså till mig, jag skulle säga att det är bra alltså, att välkomna dem. Alltså bara bli kompisar, prata med dem. Ja, alltså skippa fördomarna. Alltså verkligen skippa det du har hört om folk från, alltså fattar du, typ så här, fördomar på polacker. Ja, alla arbetar som byggarbetare och är städerskor, förstår du? De dricker asmycket, bla bla bla. Alltså skippa allt det där, skippa typ så här, alltså skippa alla fördomar och försök att ta personen som en individ. Man ska tro som alltså, syskon, broder, så. Precis. Och respektera. Alltså, för mig det är lite mer så här att välkomna dem med öppna armar. Alltså vara vänliga mot dem. Som du sa, att de som kommer till landet, de som är nya. Alltså man ska vara först vänliga, alltså lära känna varandra så de kan känna den där familjeharmoni. De kan känna sig att de är inte utanför. Så de känner sig att de är en del av folket. Grymt! Tack så mycket guys för att ni ville vara med. Vi är klara. Och vad tycker ni? Vad kan vi som bor här göra för att nya kan känna sig mer välkomna? Kommentera gärna här nedan och glöm inte att prenumerera på vår kanal så att ni inte missar våra klipp i framtiden. Nästa video kommer nu på onsdag. Ha det bra! Hej då!